fattar. Nej, det är första gången. Jag har gjort det en gång hemma. Alltså. En gång hemma? Ja, en gång. Ja. Nu fick jag fått jobba på den här båten. Så ja. Grovdisken. Ja. Känner du att du har hamnat på rätt plats, ja, i livet? Absolut. Ja, absolut. Det är väldigt skönt att hemma. Det är nya medel för jag har. Det är bra. Det gör händerna mjuka och rena. Och fina. Men du är ju krögare annars. Jaha. Ja, jo. Det är jag. I Göteborg. Ja. Detta är Stockholm. Ja. Och det. Detta är havet. Ja, jag och några andra. Kan jag sluta? Ja, nu får du sluta. Du får göra en paus. Du får diska färdigt. Så här har jag. Ja, det var snälligt. Jo, men då sköter du mer det administrativa kanske och inte det med här grova arbetet. Nej, jag kan. Är inte så bra på papper och penna och räkna och sånt. Utan vad jag gör det är mer att, ja, som jag har gjort i Strömstad några sommar, att vi sitter där och spelar med husband. Så bjuder vi in då våra nationella, internationella vänner. När Ron Wood, som är van att spela med Stones, kommer och ber Totta om att få vara med och spela i hans gäng, har saker och ting fått rätta proportioner då? Nej, jag ser inte så. Jag ser alltså det är en händelse där som ingen av oss riktigt begriper hur det har gått tillväga. Alltså. Men jag brukar säga att han är nu en fullvärdig medlem alltså, i Tottas musband. Om du är riktigt ärlig nu, jag är inte sån här musikkunnig människa, eller musikkunnig människa. Är han så våldsamt mycket bättre än din andra gitarrist? Det handlar inte om det. Alltså. Det handlar om att detta har varit hans liv i över 20 år. Alltså, och han älskar att spela. Han älskar att vara på scenen. Alltså, jag tror det är där han har sitt liv. Alltså. Det är en viktig del av hans liv. Alltså. Men efter ett dygn ombord med spelning och grovdisk, vad är det som hägrar? Och grovdisk? Nej, det sa jag faktiskt inte. Det var det som tänkte. Ah, ja. Jag sa grovdisk. Grovdisk? Ja. Vad är det som hägrar då? Bingen. Bingen? Ja, får sova nu.